Nej, men hej på er. Fortsättning på påsken. Idag är det påskdagen. Jag finner mig på den här platsen. Så en liten plats som finns här på Östra stranden. Jajamän. Ja, så är det i alla fall. Det är lite vind, men det är okej faktiskt. Ja, hoppas. Vi har haft det bra ändå, trots allt annat än att undra på oss, men ja. Jodå, jag har ätit skuld på oss mat nu, och plus lite jag också har fått. Ja, vi syns snart igen. Häng med.